kommer ifrån Hörnefors. Och Kajsa, hon har sjungit en del och uppträtt bland annat på bröllop och på skolavslutningar och på VIP-galan i Umeå. Och det hon vill göra, det stora målet, den stora drömmen, är att få representera Sverige i Eurovision. Så det hoppas jag att hon får göra och börja här. Hon ska sjunga låten Stay. Stor applåd nummer 2, Kajsa Tomasson! Thank you.